Konjunkturläget, då tittar man ju på hur företagen utnyttjar sin produktionskapacitet. Och där har vi en längre tid haft väldigt låga siffror än 33-34% som utnyttjar kapaciteten fullt ut. Och här är siffran till och med nu lite lägre än under första kvartalet. Orderingången nu under andra kvartalet är lite bättre än det var under första kvartalet. Då hade vi en dämpning och året inleddes ju svagt. Då. Men nu ser det lite bättre ut och det är faktiskt då på exportsidan. En förklaring kan vara att kronan i förhållande till dollarn har ett helt annat värde idag. Det är positivt för exporten ur den synvinkeln. Och vi ser som tidigare att det är personbilsindustrin som är de som är mest framgångsrika på ordersidan. Tittar vi på hemmamarknaden däremot så har vi en klar dämpning. Men det här svaga konjunkturläget, där visserligen orderingången har förbättrats men produktionen inte drar uppåt utan är mer flat, så har vi fortfarande en situation där företagen fortsätter att dra ner på antalet anställda. När det gäller småföretagen så blir det en konsekvens av hur mycket order de får för de stora företagen. Det här har vi mer ett indirekt exportberoende. Ja, vi tror ju att konjunkturen fortfarande går åt rätt håll och vi har ju några kvartal nu där orderutvecklingen faktiskt förstärks även om det inte är så mycket. Så vi hoppas fortfarande på att vi ska få se en lite bättre produktionsutveckling framöver. Ser vi till omvärlden kan vi konstatera att Europa rör sig lite bättre. Vi kan vara lite oroliga för en dämpning i USA och vi kan vara kanske mer rejält oroliga om vi tittar på Kina och en del andra utvecklingsländer där det faktiskt inte alls rullar på som tidigare.